Alltså nu ska vi iväg och göra någonting extremt spännande. Livsförändrande kan man säga. Mm. Är du nervig? Lite nervös. Jag är mest kissnödig kan jag säga. Hej där. Ja, jag har inte försökt tänka så mycket på det. Nej. Det blir spännande i alla fall. Vi kan inte säga så mycket mer nu. Jag är pirrig, vi åker. Vi åker, vi ses sen. Nu är det gjort. Vi har sett den lilla krabaten som är 20 cm i min lilla mage. Det ligger en människa där nere. Wow, wow, wow. I oktober så ska vi alltså bli päron. Du ska bli mamma. Jag ska bli pappa. Pappa. Gud vad coolt. Sjukt coolt måste man säga ändå. Så lilla hjärta bara... Tänker du direkt att det är bra träning för bebisen? Ja, det är bra intervallpuls. Åh, vad roligt. Vi har gjort en bild där innan. Ja, nej. Så. Tidigt. Nu har vi... Det var, gjorde det bra. Det gjorde det väldigt bra. Nu gäller det att äta. Fulla muggar. Nu kan vi gå och fira. Vad ska vi fira med då? Kaka. Har inte vi bilen där? Jo, då får vi. Jag är så glad att förvirra. Alltså jag tog över kameran igen. Det blir lätt alltså. Men det är alltså, wow vad häftigt att se. Ja. Och vi har ju inte tagit reda på vilket kön där, för det ville vi ju inte. Utan det här är ju... Surprise! Oktober då? I oktober då blir det saker vi inte har gjort tidigare i livet. Oj, oj. Det blir en annorlunda vlogg. Vad har vi gett oss in på? Ja. Wow alltså. Det här blir... Det är häftigt. Ja! Yeah. Ja! Så i början av hösten ska det alltså bli en liten krabat i familjen. Tänk om den har... Min envishet och ditt humör. Då kommer vi få göra. Ja, oh, jävlar vad coolt det är. Du är så duktig. Det har vi gjort bra hittills. Nu får vi se. Ja, det är nu det är början. Nu är det början. Wow. Men vad har man ens för förväntningar på något sånt här liksom? Det blir bra. Väldigt spännande, väldigt spännande. Alltså jag kommer verkligen gå och titta på de här bilderna nu. Där i någonstans. Typ. Det kommer bli en king, mamma. Mot parenthood!